Det är så här ni kommer få se det svenska landslaget under VM i Göteborg 5-14 december. Inside Sweden är på plats nu i Helsingborg för VM-läger och uppladdning inför det som komma skall. Sådär, tack. Ja. Hur är läget då? Det är jättebra, kul att vara här. Det börjar kännas lite i magen. Det närmar sig med stormsteg. Det är fantastiskt roligt. Kul att få träffa grabbarna. Jag kom ner i morse tidigt och sen så var det dagen flyttet. Ja, alla andra är ju byte rum här och du står här och myser, ser ut som. Ja, men man får ta in arenan. Det är alltid kul att komma till arenan för första gången på länge. Det var länge sedan vi var nere och spelade mot Helsingborg också. Man vill liksom känna in det lite grann. Jag ska alldeles strax ringa in i. Dag ett handlade om greenscreen-fotografering som ni redan sett, och här håller Sverige på att leka i slutet av träningen den första Helsingborgs arena. Och vad det är för lek, ja, det kan man undra på bilderna, men roligt hade grabbarna i alla fall och vann. Ja, det gjorde Storvretas Mattias Samuelsson, eller hur var det nu med det där? Mattias Samuelsson, vinnare eller fuskare? Det snackas här. Jo, jag väljer vinnare. Hur var den här tävlingen? Den var bra. Vi körde två gånger. Jag vann båda av någon märklande. Jag är faktiskt ganska bra på stensax och påse, va? Eller eld. Ja, du verkar ha eld. Nej, påse är det. Påse. Så jag körde påsen. Vad gick du ut på egentligen? Man skulle ta sig genom olika fyrkanter, va? Och skulle köra stensaxpåse mot någon, valfri. Och till slut, om man kom hela vägen bort, så blev man stålman. Och det blev du? Två gånger. Ja, står vi med Jan-Erik Vara. Nu är VM-lägret igång och första träningen har varit. Hur känns det? Jo, tack. Det känns bra. Det har varit en liten knackig träning idag, men det fanns lite tendenser till kvalitet ibland i alla fall. Okej, är det någon anledning tror du att det kändes lite knackigt? Det är lite lång dag, resdag och ganska mycket information också idag. Mycket att tänka på när man ska få till helheten, såklart. Det är det ju. Okej, nu när liksom laget är uttaget och nu när ni är här, är det skillnad då i hur ni förbereder er? Ja, det blir det. Det blir ju mer möjlighet till ja, alltså utvecklande moment då med samtal och dialoger och forma liksom femmorna på ett annat sätt. Och det är ju mindre stress och man hinner göra saker och ting lite mer ordentligt. Hur är Helsingborgs arena då som träningsanläggning? Ja, den är ju helt fantastisk. Det är ju, om inte den bästa arenan så är åtminstone i närheten. Finns det någon bättre i Karlstad eller? Ja, det ska det vara i Molkom då, Molkoms sporthall. Jag noterade att du var den enda som spelar som tränar med overallsjackan. Hur kommer det sig? Ja, det är väl framförallt för att jag är lite frusen av mig och vill bli varm med min gamla stela kropp. Alltså det är en åldersfråga alltså? Ja, Enström kan ju faktiskt vara en som kör också. Han är inte så där jättegammal, så att det kanske inte enbart är det. Men jag är stel och behöver bli varm, så att jag behöver lite extra värme. Så här var det inte 2006 va, på VM? Nej, shit. Då sprang man i linne liksom och värmde upp. Står vi med Lars Wahlström här som har presenterat sig för laget. Och vad sa du då? Jag sa att jag kommer att hjälpa dem under VM-turneringen. Jag berättade att jag är ortoped och tidigare jobbat med handbollslandslaget. Har lite små kontakter inom innebandyn sen tidigare då mina barn har spelat där. Precis, du kommer vara läkare då under VM? Ja, jag kommer både vara tävlingsläkare under hela turneringen och sen kommer jag finnas på plats när Sverige spelar också. Är du laddad då? Alltid laddad.